Välkommen till min scourge-utmaning, Harry Potter. För att klara utmaningen måste du hitta avslutningsstjärnan som finns flera våningar under oss. Försök att ta dig dit så fort som möjligt. Om utmaningsklockan räknar ner till noll innan du har hittat avslutningsstjärnan klarar du inte utmaningen. På vägen hittar du utmaningsstjärnor. Om du plockar upp utmaningsstjärnor får du mer tid och högre poäng. Jag rekommenderar att du försöker hitta allihop. Försök att ta dig till avslutningsstjärnan med så många sekunder som möjligt kvar. Ju högre poäng du har när du är klar med utmaningen, desto fler elevhemspoäng ger jag dig. Flipendium. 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 Ektoplasma är en otrevlig grön materia som vissa spökväsen lämnar efter sig. På vissa platser blockerar den dörrar och öppningar. Du kan använda Scourge för att ta bort den. Scourge. Du kan även kasta Scourge för att befria saker som blivit fångade i ektoplasma. Scourge. Scourge. Flipendium. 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 Alla humorna. Ektoplasma gör att du förlorar livskraft. Ju längre kontakt du har med ektoplasman, desto mer livskraft förlorar du. Skull. Skull. Gick du sämre? Flipendium. Alla humorna. Gick du sämre? Gick du sämre? Gick du sämre? Åh nej, det är Peeves! Men är det inte Äckel, Päckel, Puckel, Pottiga Potter? Jag gillar ditt namn. Det går att hitta på så många fina ramsor med det. Skull. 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 Alla humorna. Skull. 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 Flipendium.
Hallå, Gimora! Rikusentra! Nu! Hallå, hur mår du? Hallå, hur mår du? Signalen från Cornwall. De är bråkiga och irriterande varelser. Om de rör dig bits dem, så försök undvika dem. Riktus Empra lamslår dem. Riktus Empra. Skull.
Mando. Alohomora. Min Scourge-utmaning. Den återstående tiden blir din egen bästa poäng. Veckoceremonin för elevhemspoäng börjar snart. Sen är jag slut på lagret. Du får komma tillbaka senare. Välkommen tillbaka till min Scourge-utmaning, Harry Potter. Om du kan slå ditt personbästa kommer jag att ge dig fler elevhemspoäng. Är du beredd att börja? Lycka till! Klara! Färdiga! Gå! Scourge! Scourge! Nej, det är Peeves. Men är det inte Äckel, Peckel, Puckel, Pottiga Potter? Jag gillar ditt namn. Det går att hitta på så många fina ramsor med det. Skull, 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 skull. Alla vi mörda. Flip handle.
Är en ficksignal från Cornwall. De är bråkiga och irriterande varelser. Om de rör dig bits dem, så försök undvika dem. Rictus Empra lamslår dem. Rictus Empra. Skull. Rictus Empra. Rictus Empra. Skull. Du har klarat av Scourge-utmaningen. 50 poäng till Gryffindor. Du får gärna fortsätta att göra den här utmaningen, men du kommer inte att få några fler elevhemspoäng.